Det är för fan en tank här. Vem var... Va? Wow! Wow, jävlar! Ja. Nu är alla tysta. För jag kan inte få upp min kompetens. Toffe? Ja, finns det en anledning att du låter som en sån här typ 40-talsfilm varje gång du startar? Hej och välkomna, simmaskinen, idag ska vi rejsa! Nej, året är vitt och vitt svart. Oj, vad det går. Året var 1945 och flottanskalda gossar ut och övar. Undrar, för, pratar man så privat med liksom? Hej tjejnare frugan, nu är det att komma hem igen! Det är gangbang här. Många personer var det i Beast vs. Flash. Gangbang, woho! Oväntat att få den reaktionen från en tjej. Jag fan blir varvad alltså. Vad fan, kom inte upp! Oj jävlar! Okej, alltså ärligt taget, det kommer inte gå. Ni har inte tänkt på att man kan åka runt, va, eller? Va? Det finns en tvär. Ja, fan! Skojar! Jag vill åka. Jobbet på kort. Okej, jag måste lära mig ännu mer sats. Nej! Du dödar min kompis! Jag ringer. Nej, Dave! Inte kör på mina kompisar! Jaha, ja, förlåt. Titta! Titta, nu flyr de för livet. Och Dave, vad fan gör du mot motorcykeln? Dave, stå still! Dave, stå still! Jag måste ta bild på det där. Visa! Hoppa på! Okej, nu siktar vi inte på någon polis. Vänta, stå still. Alltså, vad fan gör du, Dave? Alltså, Dave! Det händer inget som jag tycker. Har vi alla med nu? Nej, ja. Det är någon Dave bakom mig. Dabbe, du kör rutan efter! Vem sitter och wankar off i framsätet? Nej, bussen kommer igen! Nej! Vem fan välte? Tommy! Fan välte du en buss? Gud vad många bussar det är! Herregud! Herregud, vad fan tar med? Det är 30 människor som är på järnvägen. Oj jävlar! Helikoptern rör sig framåt. Ja, det var det ganska tydligt att se det. Nej men vad fan! Helikoptern! Han fick ta upp juck. Ja. Nej. Vem får ett raket? Oj, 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 oj. Åh, herre jävlar. Det var en liten grej där. Alltså, vem har fisi? Ja, det var jag. Det var Eva. Nej! Hur kan man kniv? Men det är så bred... Sant som i bohytta! Oj, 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 oj! Det kom ju stöd! Jävlar, det här går inte bra! Och nej, det var ett hus där! Ja, det var det! Okej, okay, ska vi köpa attack nu igen? Ja, all in! Ja, all in! Kör! Nu kommer jag! Jag går först in! Nej! Jag är inte ens i närheten! Nej! Fy fan! Det är sjukt utanpå! Oh my god! Bomba båten! Nej! Oh my god! Oh my gosh!